Året runt vi läser om väder. En blåst. Varna, varnar, varnade. Halt. En notis. En halka. Ett snöfall. Dra in, drar in, drog in. Mellersta. Södra, norra. Ett län. Rapporterades. En trafikolycka. Flera trafikolyckor. En olycka. En försening. Flera förseningar. Inställda. Inställer inställt. Beräknas. En vind. Flera vindar. En storm. Flera stormar. En brand. Flera bränder. En risk, flera risker. En värme. En brist, flera brister. Extremt. Extrem. Torrt, torr. En eldning. Ett förbud. Råder. Samt. En löpsedel. Flera löpsedlar. En reklam. Bilförare. Värmebölja. Flera värmeböljor. Väglag. Eldningsförbud. Banarbete. Trafikproblem. Det är diktamen på onsdag den 26 juni.